Ni är inte ihop eller? Nej. Ni kommer inte bli ihop. Ni kommer inte bli ihop. Varför det? Är ni syskon? Vi är bästa kompisar. Vi är bästa kompisar. Mm, exakt. Ja. Han vill vara mer än kompis. Du vet du. Definitivt mer än kompis. Så, hur var er första gång? Vi är inte tillsammans. Hur kommer er första gång bli? Det kommer inte bli någon första gång. Ja, okej.